Nu ska jag prata om volymberäkning med skalmetoden. Och skalmetoden är en metod för att beräkna volymer av rotationskroppar och används främst för kroppar som uppkommer genom att rotera områden kring y-axeln. Så vi ska ta ett exempel på det här. Figuren visar kurvan y lika med 2x minus x kvadrat i intervallet där x går från 0 till 2. Så här har vi den kurvan och den begränsar då ett område. Det är ett område som begränsas av kurvan y lika med 2x minus x kvadrat. Och x-axeln roterar då kring y-axeln. Så tänk att det här området ska rotera kring y-axeln. Och då kan det se ut så här. Så vi får ett område då som uppkommer på grund av att vi roterar det här området kring y-axeln. Och det vill vi beräkna volymen på. Så vi beräknar volymen då vi roterar det här området kring y-axeln. Och vid rotation kring y-axeln blir skivmetoden i detta fall komplicerad. Och det kan vara mer lämpligt att använda skalmetoden. Och det går till på följande sätt. Dela upp rotationskroppen i ett antal cylindriska skal. Där varje skal har tjockleken delta x. Och det kan då se ut på följande sätt. Så vi ritar in ett cylindrisk skal här som då har tjockleken delta x. Och då tänker vi oss att vi ska fylla hela området som vi ska ut volymen på med cylindriska skal. Men vi nöjer oss med ett än så länge. Och varje cylindrisk skal har radien x eftersom vi tar ut i x-led och höjden y för det är då vart vi är på kurvan. Och då kan vi i sådana fall se det på följande sätt. Här har vi cylindrisk skal med radien x och höjden y. Och då tänker vi att vi tar och rullar ut det här cylindriska skalet så att det blir ett rätblock. Och rätblocket kommer då ha höjden y och sen kommer den att ha längden 2πx, det vill säga omkretsen på det här cylindriska skalet. Samt tjockleken delta x. Så varje cylindrisk skal kan ses som ett rätblock vars volym ges av delta v lika med 2πx, det vill säga längden, gånger y, höjden, gånger delta x, tjockleken. Och rotationskroppens volym ges av summan av alla cylindriska skal. Och om delta x går mot 0 så ges volymen av följande integral. Vi får ut volymen om vi integrerar från 0 till 2 av 2πx gånger y och integrerar med avseende på x. Och det ska vi göra nu för våran kurva som då var att y var lika med 2x minus x kvadrat. Så då sätter vi in det istället för y. Så då får vi följande integral att lösa. Och det första vi kan göra är att vi kan ta ut 2pi utanför integralen för det är konstant och så multiplicerar en x innanför parentesen. Och då får vi följande. Volymen ges av 2pi multiplicerat med vår integral där vi integrerar från 0 till 2. Och vi integrerar 2x i kvadrat minus x upp till 3 och vi integrerar med avseende på x. Så 2pi är konstant så det håller vi utanför. Och så hittar vi då en primitiv funktion till 2x upphöjt till 2, vilket blir 2x upphöjt till 3, delat på 3, minus, och så hittar vi en primitiv funktion till x upphöjt till 3, det är x upphöjt till 4, dividerat på 4. Nedre gräns var 0, övre gräns var 2. Och då har vi 2pi fortfarande utanför. Sätt in övergräns. Istället för x sätter vi in 2. Så 2 upphöjt till 3. Multiplicerat med 2. Det blir 2 upphöjt till 4. Dividerat på 3. Minus. Och så istället för x sätter vi in 2. 2 upphöjt till 4. Dividerat på 4. Klar med övergränsen. Och sätter vi in den nedre gränsen så blir båda termerna 0. Så det behöver vi inte skriva ut. Och det vi kan göra då är att skriva det på gemensamt bråkstreck. Vilket med att vi förlänger det första bråket med 4 och det andra bråket med 3. Så då har vi 2pi
utanför som inte påverkas. Förlänger första bråket med 4. Vilken värld får 2 upphöjt till 4 multiplicerat med 4 minus. Och förlänger andra bråket med 3. Det blir 2 upphöjt till 4 multiplicerat med 3. Dividerat på gemensam nämnare som blir då 12 efter att ha förlängt den med 4 respektive den med 3. Så det blir ju 12. Kan vi bryta ut 2 upphöjt till 4 ur vardera term i täljaren. Så vi har 2 pi multiplicerat med, så får vi 2 upphöjt till 4. Kvar i första termen får vi 4 minus, och kvar i andra får vi 3 när vi bryter ut 2 upphöjt till 4. Dividera på 12. 4 minus 3 är 1, vilket innebär att vi får 2 pi multiplicerat med 2 upphöjt till 4. Det kan vi skriva som 2 upphöjt till 5 multiplicerat med pi och så dela på 12. Så i täljaren har vi 2 upphöjt till 5 multiplicerat med pi. Och i nämnaren har vi 12, vilket vi kan skriva som 3 gånger 4. Och 3 gånger, och så kan vi skriva 4 som 2 upphöjt till 2. Och då har vi 2 upphöjt till 5, dividerat på 2 upphöjt till 2. Det blir 2 upphöjt till 3 gånger pi. Dividerat på 3 som blir kvar i nämnaren. Och 2 upphöjt till 3 är 8. Så blir 8 multiplicerat med pi delat på 3. Så integralens värde är 8 pi delat på 3. Det innebär att volymen är 8 pi delat på 3 volymenheter. Då har vi att rotationskroppens volym är 8 pi delat på 3 volymenheter. Avslutningsvis kan vi sammanfatta volymberäkning med skalmetoden på följande sätt. Vid rotation kring y-axeln ges volymen på rotationskroppen enligt skalmetoden. Det är får ut volymen genom att integrera från a till b, där a och b är gränserna i x-led. Vi tar 2 pi gånger x gånger y och så integrerar vi då med avseende på x. Där har vi skalmetoden.